Hej allihopa, det är Per här. Jag tänkte vi skulle snacka lite om målsamtal. Det är nämligen någonting som vi gör i våra gym för dig som medlem. Och de flesta av oss, i de flesta sammanhang, brukar må bra av feedback, coaching, uppföljning, någon som håller en ansvarig, etc. Det är någonting som man gärna vill ha från en bra chef. Det är någonting som man gärna vill ha från en bra lärare. Eller kanske en idrottstränare. Eller en coach. Eller en business mentor om man driver företag och så vidare. Så för oss är det självklarhet att ha det som en del av vår service i gymmet. När du har ett målsamtal så kommer du och sätter dig med en coach och berättar lite grann om vad du tycker om din senaste tid hos oss. Liksom hur det har gått, hur nöjd du är och sådana där saker. Så att du får liksom lufta lite och reflektera lite grann. När du har gjort det så kommer vi ställa frågor som får dig att fundera på vad du vill åstadkomma nu. Du kanske redan har formulerat lite långsiktiga mål. Och då kan vi tillsammans se vad som är lämpligaste stegen här och nu, den närmsta 90-dagars perioden. Har du inte långsiktiga mål så kanske vi kan hjälpa dig med det, om det behövs. Poängen är att vi tycker att det är vårt jobb, utifrån vår kunskap och våra erfarenheter, att ge dig bästa möjliga råd här och nu. Några av er kanske tror att det här är ett samtal som bara går ut på att sälja, alltså att vi ska få dig att köpa mer. Och svaret på det är egentligen ja och nej. För det är nämligen så här att om vi får ge vårt bästa råd, då kommer det i princip alltid att innehålla en kombination av nutrition, PT och gruppträning. Och det är skitenkelt varför. Det är nämligen så att nutrition är basen. Det är hela tiden basen till en bra hälsa. Personlig träning, det är det som ger dig den extra skjutsen och den smarta genvägen till dina mål. Massor av uppmärksamhet från en coach. Gruppträningen, det är det vi anser är liksom lite magin i våra klubbar som gör att det är så jäkla roligt att vara här, där man får nya kontakter och ett nätverk som gör att man faktiskt fortsätter med det här forever and ever. Så ja, vi kommer förmodligen att rekommendera det som vårt allra bästa alternativ. Men vi kommer också att presentera the second best option och the third best option som oftast är bara fortsätt som nu så länge du håller i din träning. Så vi kommer inte tvinga någon. Men precis som när du går till en läkare så vill du ju ha det bästa möjliga rådet från läkaren. Precis som när du går till en mekaniker så vill du ha den bästa möjliga lösningen istället för vi kan dra lite silvertejp runt den här skiten så håller det en stund till. Det vårt jobb är ju att ge bästa möjliga rekommendation. Men du kan säga ja eller nej till våra råd. Det är det som är så finurligt. Så målsamtal är någonting som du oavsett vad kommer att må bra av. För det minsta möjliga du går därifrån med är en tydlighet kring din plan. Därför har vi målsamtal. Helst varje kvartal. Så vi kan jobba i 90-dagars perioder med dig. Fitness forever typ. Ha det bra.